Snart är det Miriam Bryant och Hofmeister på scen och här är helt fullt, helt utsålt. Vi sitter och värmer upp lite gott. Tylösand igen, är ni taggade ikväll? Ja, ja, alltid. Jag har spelat här, jag vet inte hur många gånger nu, men kanske 5, 6, 7 kanske någonting. Men det är rakt av en av årets höjdpunkter, alltid. Det är Hofmeister ikväll, är ni taggade? Jajamensan! Vilken är er favoritlåt? Highwayman! I'm a highwayman on the road again. Tillsammans med Miriam ikväll. Ja, det blir kul. Vi spelade tillsammans i Varberg tidigare. Det var skitkul och det är lyckat. Man ser också att det är kul. Det kommer så jävla mycket blandade åldrar. Det kommer tjejer, killar. Det kommer folk från olika delar av världen. Det är fett kul att det blir så blandad crowd. Det tycker jag är roligt. Ikväll. Kan det bli bättre än att se Hofmeister då? Nej, det är så jäkla bra. Den perfekt kväll och solen skiner. Kan det inte bli mycket bättre än så här? Om du skulle beskriva Hofmeister, vad säger du då? Jag skulle nog säga att Hofmeister är en blandning av de finaste elementen i varje musikgenre. Liksom. Det finns rock, det är punk, det är reggae, det är dancehall, soul. Det är hiphop, det är soul. Allting i en skön blandning och så har man liksom raffinerat det finaste av det finaste. Och där har du Hofmeister som en fin. Thank you! Bonsibi! Yeah! Vi har fyra restauranger. Vi har Bettans bar, vi äter där med skaldjur, sushi och härliga havsutsikter nära havet. Vilken pärla. Visst är det. Fantastisk miljö, fantastisk utsikt, fantastisk mat. Skaldjur, sushi, först och främst fantastisk personal. Skaldjursplatån är väl väldigt populär? Den är väldigt populär och det är enda sätt att boka bord på Bettans. Vill man boka bord på Bettans måste man beställa skaldjursplatå. Och vad ingår i den här skaldjursplatån? Det finns alla möjliga skaldjur. Ostron, humrar, havskräftor, räkor, blåmusslor. Så det är gott att välja. Hus, restaurang, klassiska köket. Sen har vi Leifs bar och grill. Och så Titus tapas. Små rätter, tapasrätter, lite crossover. Titus tapas är en restaurang på Hotel Tylösand där vi har tapas från hela världen och inte bara i Spanien som många tror. Vi har sliders, en liten hamburgare, vi har friterad pilgrimsmussla och vegetariska rätter som är mycket trevliga. Fantastisk fin miljö och en jättebra service. Ikväll har vi följt igen och det är ju för att vi är så pass bra. Vi har mycket återkommande gäster. Om inte dagen efter så åtminstone 2 dagar efter. Bättre betyg än så kan man inte få. Take me by.